fucking morning my people! Det är en dag, det är nya möjligheter. Står jag själv och håller kameran, för idag jävlar, då ska vi vlogga. Jag har snackat väldigt länge om att jag ska göra en video där ni får hänga med mig en hel dag. Där jag visar vad jag äter, hur jag tränar. För er som inte hänger med så är jag på en diet. Jag har dietat nu sen typ slutet av mars och tänkte köra månaden ut. Idag är det den 14 maj as we speak. Gott folk, välkomna hit. Det här var jävligt länge sedan. Det är blir lite som en lakvåg idag kan man kalla det, eller någonting annat. Glöm inte att prenumerera på kanalen om ni inte redan gör det. Jag vet jag tjatar om det, men vi har ju ett mål här och det är ju 500 000 subscribers, promenader, promenanter, 500k swamps. Nej, det tar jag bort. Jag kallade mina subs för svampar back in the days. Upp till tusen svampar. Det har blivit dags att göra en frulle. Klockan är 10:52. Jag brukar inte gå upp mina tiden, men jag gick upp vid 9 någonting idag. Men jag började städa undan lite för det var fucking kaos här. Det står lite kartonger här. Jag köpte den här rackan. Det här är då en robotdammsugare. Och alltså jävlar vad den är bra. Det är helt sjukt alltså. Den kör och i appen och allting. Och den moppar och hela jävla faderullarna. Jag trodde inte på de här robotdammsugarna, men den har fan motbevisat mig. Det är riktigt jävla bra alltså. Och gör ni? Fram med en våg. Nu ska vi se vad jag äter till frukost. På med den. Rackan. Där är min favoritskål. Fan vad nice den här är. Då vill vi det nolla. Kom igen. Vad händer nu? Nu dödade jag vågen istället. Där, nu är det noll. Så allt vi tycker i. Okej, bra. Noll. Jag hittade en frukost nu som jag tycker är så jävla god. Och en av nackdelen är med att den är ganska dyr. Vi ska ha keso. Vi ska ha en vaniljkvarg. Bam. Jag brukar köra hallon, men vi kör nog. Det här är jordgubbar. Vi kör den här nu. Och medan den här håller på och kör sitt race, då ska vi ha lite kaffe. Jag har inga nockos hemma. 4 koppar vatten. Eller ja, kaffe blir det väl. 1, 2, 3 och 4. Jag vägde ungefär 96 kilo för ja, det var runt 20 mars där då. Och mitt mål var att gå ner 10 kilo till 1 juni. Man vill få fram muskelsymmetri, eller muskelsynligheten egentligen. Så jag menar, jag har tränat i 9 år på gym och jag har nu under vintern har bulkat upp mig ganska rejält. Delvis för att kunna ta 140 kilo bänkpress, men även för att bygga liksom muskelmassa. Tränar du och inte äter så bygger du inte muskler, så simpelt är det. Jag har käkat en helvetes massa mat under höst, vinter och tidig vår för att bygga muskler och bygga styrka. Men nu har det blivit dags att slimma ner kroppen för att visa fram musklerna. Men det är mycket, jag tycker det är jävligt kul att bara visa folket och visa mig själv. Vad kan jag åstadkomma på ungefär 50-60 dagar? Ja, det blir lite mer, med 2 månader. Hur ser det ut under allt liksom kroppsfett? Jag ligger just nu på typ 2000 kalorier om dagen. Jag började på typ 2500 kalorier om dagen. Sen hoppade jag lite typ 2300, 2200. Nu är jag på 2000. För nu känner jag liksom, det är sista 2 veckorna här. Nu måste vi köra hårt. 300-400 gram kvarg. Vaniljkvarg, jag tror typ det är det vi har här. Där är på 330. Ja, det lär väl bli typ 400. Det gör ingenting om vi kommer lite över. Alltså det här kvargen är så jävla OP, det är helt sjukt. Det är inga kalorier, det är bara massa protein och det är så jävla gott. Och det här är inte sponsrat, men jag önskar att jag hade spons av Ala. Det är helt sjukt alltså, vad gott det är. 452 gram Alas kvarg. Det vi då gör nu, det är ju att jag måste säga att jag har ett samarbete med Lifesum som jag har jobbat med i så många år. Och det är för att den appen är fucking grym. Vare sig om du bulkar, dietar, bara vill leva hälsosamt eller kolla recept eller allt möjligt, så är appen grym. Jag är ingen kostrådgivare, jag är inte utbildad på något sätt. Men jag har tränat väldigt, väldigt länge och jag har testat mycket. Och jag kommer fram till vad min kropp liksom gillar och behöver och hur jag mår liksom bäst. Då skannar vi QR-koden. Bam. Bam. Då får vi upp här 453 kanske bara, vi säger 450, skitsamma. Det är 270 kalorier, 43,6 gram protein, helt otroligt. Bam. Lägger vi till den i appen. När jag liksom nu ska gå ner i vikt, då skriver vi in min ålder, mitt kön, min längd, hur lång träningsperiod eller hur lång dietperiod jag vill köra den här. Och då räknar den ut åt mig så här mycket kalorier rekommenderar vi dig att äta om dagen. Och då tror jag vi landar på typ 2200. Och då vill den att jag ska äta till exempel 108 gram protein om dagen. Den vill att jag ska få i mig 72 gram fett, 270 gram kolhydrater. Sen har jag mixat och ändrat lite där. Jag tycker till exempel att 108 gram protein är alldeles för lite för mig. Jag vill ha ännu mer, jag käkar 200 gram. Men det är väldigt, väldigt skönt, enkelt och så smidigt att lägga in sin mat där. Ibland, jag bara fan,
den här tomatsåsen, jag hittar en asbra tomatsås som jag har käkat skitmycket under det. Så jag går runt och skannar med den här appen i butiken här, bara för att jag är liksom genuint nyfiken vad saker och ting innehåller. Så bara där är skitnice. Nu när vi har lagt in kvar igen, då ska vi lägga in keson. Och då har jag en sån här supermini keso. Jag har liksom aldrig käkat den här, men det var min kära vän Adrian som vi ska träffa sen. Han sa bara, Samuel, gillar du keso? Jag bara, gillar keso. Den här är helt sjuk. Så det här innehåller alltså 70 kalorier per 100 gram. 13 gram protein. Jag ska visa er. Alltså det här är OP. 252 gram. Då skannar vi QR-koden här. Och då skriver vi in gram här. 252. 177 kalorier. 32,8 gram protein. 0,5 gram fett. Nu ska vi hälla in lite frysta bär, för jag tycker det här gör så jävla mycket. Många är ju liksom att man behöver koka upp de här för att döda bakterier och så vidare. Jag har aldrig gjort det någonsin. Och jag har käkat det här, inte varje dag till frukost, men ja, vad ska man säga, varannan dag känns det som. Senaste 5-6 åren, jag älskar frysta bär. Jag har aldrig blivit sjuk eller magsjuk. Och det är så här, ja, det kan nog hända att man blir det. Så om man är riktigt petig, försiktig och kanske lite känslig på sånt där, då vet inte jag, då kanske man borde göra det. Men jag tycker det förstör känslan lite. Jag vill ju ha det här fryst. Jag tycker det är nice när det är lite knapligt och kallt. Det här blir nog bra, typ så. 144 gram av den här. Då har vi det. Och det är då hällde vi 144 gram av det här. 144 gram. Det här är 72 kalorier. Nice. Då kan vi se på skärmen här också på Lifesum att den här frukosten är på 518 kalorier. Den innehåller 77 gram protein, 43 gram kolhydrater och 2 gram fett. Jag kan säga så här, den här frukosten kommer mätta otroligt bra och den är så jäkla god. Men återigen, ja, det kanske inte är så jättebilligt om man ska köpa keso och kvarg var och varannan dag, men vill man unna sig och det är gott alltså. Det är jävligt gott. Nu vart det någonting annat klart här precis. Då tar vi New York-muggen. Jag samlar på kaffekoppar. Jag har ju... Vad har jag med här? Norge-muggen. London-mugg. Thailand-mugg. Diffen då, men det är ja. Mexiko-muggen. Audi-mugg. Jag har några andra muggar också här hos mina päron. Varje land jag åker till köper jag en ny kaffemugg. Det är kul. Vi kör New York-muggen nu. För att den är jävligt stor och vi vill ha mycket kaffe. Så kör vi. Har vi en liten skvätt kvar där. Jag är den som gillar att ha mjölk i kaffet. Innan vi sätter oss så måste vi faktiskt bara gå ut och dra en vädercheck. Jag har kollat lite på apparna och de säger king väder. Det är bra, det är schysst. Frullen är redo, jag har glömt en grej dock. Fan, BRB. Jag tar lite vitaminer varje dag. Zink, B12, gurkmeja, ingefära och jag kör kalcium och magnesium. Jag tar en tablett av varje en gång om dagen och det är så här, det är ingenting jag känner av liksom. Åh jävlar, nu jävlar har jag B12 i mig och jävlar mycket gurkmeja jag har. Nej, det är inget sånt, men det är så här, jag vet inte. Jag är lite så här, det är väl bättre än att inte ta det alls, känner jag. Jag har så jävla mycket problem med att jag alltid varit sjuk i 24/7. Till som har följt här ett tag och känner till det så vet ni att jag kanske har Sveriges sämsta immunförsvar. Men en grej jag kommer fram till också, det är att varje år när jag dietar så blir jag typ inte sjuk. Och då börjar man tänka liksom så här, aha, okej. Okay. Kanske är att det ligger någonting i kosten. För jag ska vara ärlig. Jag ligger på ett kaloriunderskott. Jag ligger på 2000 kalorier om dagen nu. Ja, jag har varit på typ 2200-2300 vissa dagar också. Styrketräning nästan varje dag. Cardio nästan varje dag. Och långa promenader typ 4 gånger i veckan. Jävligt hårt egentligen och slitsamt för kroppen. Men fan vad jag mår bra. Jag mår så jävla bra. Jag somnar jättelätt, jag sover jättebra, vaknar upp utvilad. Jag mår så jävla bra och jag blir inte sjuk. Och det är så här, jag vet inte, det måste ju sitta i kosten. Det här är så gott. Wow. Jag hade ju sån jävla hemsk dag igår. Jag tänkte ju filma igår, och då är det tisdag. Men fy fan vad jag blev dålig. Jag är allergisk. Det här är typ den värsta tiden på året för mig. Det är typ nu och midsommar. Och det roliga var att det var typ exakt ett år sedan jag fick upp på så här Snap Memories. Jag och Joppe stod med stekhällen och lagade mat och rann ner snor från i maten från mig och grejer. Jag var ju så jävla hemskt allergisk då. Jag är allergisk mot alltså det är pollen och det är björk och det är al och hassel och det är gräs och allt möjligt. Det är så komiskt hur det blev liksom verkligen precis på dagen ett år senare så är jag lika allergisk igen. Och jag tar allergitabletter. Jag tar Arius och jag har
vaccinerat mig för allergin för många år sedan. Jag gick en gång i veckan, det var en gång var fjärde vecka kanske det var. Det var 5-6 år för att ta sprutor mot det här. Men det har inte hjälpt. Jag har alla typer av recept och medicin på liksom, ja, recept. Men det är typ ingenting som hjälper. Och det blir bara värre och värre för varje år. Så jag vet inte vad jag ska göra. Jag lade på Snap igår, jättemånga tips. Tack som fan till er. Men mycket av tipsen tyvärr har jag redan provat. Och det hjälper inte. Jag känner mig sjuk på riktigt. Jag kunde, liksom, jag kunde knappt andas. Ja! Sen ska vi röra oss in till kontoret, tänker jag. Hej på er. Yeah. Kommer leverans till kontoret precis, jag snackar med Theo. Beställt en häll som vi ska ha där i köksan. Jag ska visa er sen. För den kommer bort till hällen nu. Och sen så då till kontoret. Det är min king! Ja, men fan är ni kvar där? Tja, hej! När vi drar här nu ska vi ta med oss lite mat. Och då är det köttfärs, gurka, det ska också med. Gulak, bam, det ska också med. Nu drar vi, hej! Nice, alla mina jävla allergi peepers. Fan, måste tanka 30 km kvar. Ja men vad fan. Det är ett skämt. All right, framme. Hallå? Ja, där är du. Vi är på kontoret. Vi är här. Någonting jag inte har här då, det är ju en riskokare. Jag har ris. Så det tänkte jag faktiskt att vi skulle ha köpa. Och jag tror typ inte det blir någon lunch innan träningen. För nu är klockan 12. Och jag tror vi typ ska träna vid 2 kanske. Käka efter det vid typ så här 15:30 kanske. Det blir nog lagom. Jag tänkte städa lite här. Som ni ser, ser det ju rätt stökigt ut här. Jag vet inte, sen jag filmade den här tornen här. Var, har det förändrats någonting här? Ja, lite va. Det här matbordet köpte jag på Blocket och några. Jävligt schysst matbord faktiskt. Nu letar jag bara efter stolar som passar till det här. Jag vill ha typ så här bruna, svarta, typ läderstolar. Det kan bli jävligt snyggt. Det här är ju nytt. Jävligt snygga. Alltså jag, morsan och farsan stack till Ikea och köpte de här. Så jag och farsan byggde upp de här typ en hel dag. Jag tycker det blir jävligt snyggt. Nu ska det vara liksom, det ska vara lite så här prylar här uppe på tycker jag. Och sen ska jag lägga in hyllor här som man kan ha typ kameragrejer. Det ska upp med posters på väggarna som jag har beställt från Fredde. Och sen ska det ha lite originaltavlor också självklart. Så det är fett. Det är, ja, soffan ska bort. Jag tror faktiskt kanske kommer någon att köpa den här imorgon. Det är då gamla off-cam soffan. För jag har beställt en ny soffa som ska stå i mitten av rummet som är lite mindre men passar in väldigt mycket bättre här. Jag köpte en jävla massa växter från en snubbe på Blocket också. Det är kanonväder hela veckan. Alltså det här är, man blir så jävla glad om man går in på väderappen och ser 22 grader, 23 grader och sol varje dag. Nu är det, när den här videon är ute så vet jag inte riktigt vilket datum det är. Men nu på fredag och lördag ska jag och Linus till Prag. Och Kasper och Adrian ska till Skottland. Vi ska filma en video, en eller billig versus billig resa. Jag tror den kommer bli så jävla bra och rolig. Och när jag kliver in här, söker på Prag. Ah, okej, nu ska det inte regna längre. Förut så stod det, alltså spörregn verkligen. Fredag och lördag, så här 14 grader. Nu är dock 18-20 grader moln. Men ändå, när det äntligen är så här dunderväder i Sverige. Så bara drar vi iväg och det är bajsväder där. Nu städar jag lite. Hej. Jag nämnde det. Fan vad sjukt. Direkt när Theo lade ner kameran så nämnde jag han att hällen är trasig. Jag har beställt en häll som ska vara här då, som jag snackade om i Tor-videon också. Och den kom idag på leverans. Men nu säger Theo att den blev förstörd under leverans. Öppnar den inte? Nej. Men du kan stoppa in en hand och visa en liten glasbit. Ja, är den trasig? Men hur vet du att den är trasig? Ja, men gör så här. Du ska inte vara så, eller? Nej, men stoppa in handen till så känner det ett hål. Oh my god! Jag känner nu. Fuck, vad nice. Ja, vad får lösa nu då? Fy fan. Jag tror den startade. Ja, den startade inte förrän, men jag testade. Gjorde inte det? Nu är en sackladdning. Nu är den polerad runt hela. Nej. Jo. Om du fortsatt vill prata med en kundserviceagent, var vänlig häng kvar i telefonen. Ja, hej och välkommen till Power Kundsupport. Hur kan jag hjälpa er idag? Hejsan, jag beställde en häll från er som levererades till mig idag. Men den var trasig när den kom fram. Den har gått sönder under leverans. Okej, jag förstår.
precis den här Siemens IQ500 heller. Ja, exakt. Så vi skrev under något papper när den kom hit. För alltså, vi märkte ju direkt att den var trasig. Började inte ens öppna upp den. Men det var ju liksom något så här, någon hål på sidan som man kunde liksom se in och känna. Ja. Och då hörde vi direkt att den var trasig. Och så stoppade vi in handen och så var det liksom glas och grejer överallt där. Så vi öppnade inte ens, vi inte ens öppnade upp den. Vin kommer ut, hämtar hem er och så samtidigt så skapar vi en ersättningsorder. Så ni kan få den här hällen på nytt. Ja, men grymt då. Tack så mycket. Det är fortsatt så. Tack tillsammans. Donald ser ni. King. Vi har lite besök här nere. Vi ska dra hälsa på. Fucking broder. Hur mår vi? Bra. Ja. Shit. Form. Ja, ja det känns hårt. Hur mår du? Det är bra. Det låter ju bättre när det är sexan. Ja. Nu är det dags för gym. Karin ska köra. Hånger du då? Vad ska vi köra då? Jag tänkte köra rygg idag. Ja. Men det är bra. Karin ska köra 690. Det blir intressant där. Ja, men du får ställa in exakt hur du vill. Shit, vilken sätt att ställa in. Ligger nu och kör. Raggare. Kabbar upp. Nervös av kameran att du blir fejset. Känns som att jag är uppkörig typ. Oh, that's you. Sitt bara och smilar. Ja. Pappa. Men den här går nog att köra om med. Fattar du vad jag menar? Det känns lite båtig, svampig. Det är ju en skön komfort, alltså. Den är ju väldigt så här. Den ja, flowar ju skönt liksom. Är det godkänd va? Ja, jag får köpa en. Ja, jag får köpa. Ja, men det är ju... Ding, dang. Alltså jag den ska egentligen köra cardio på bandet då. Typ 100 kals innan nu egentligen. Eller 150 då. Vi kör lite. Någon typ av cardio får det bli. Sen är det back day! Det är dags för löpandet. Där kör jag liksom innan efter varje pass. Vanligtvis så brukar jag bränna 100 kalorier innan passet på bandet. Och 100 efter. Nu är det lilla finurliga här. Jag snackade lite om det här på Snap Story. Att alla band är olika. Det här bandet tar väldigt lång tid att bränna 100 kalorier. Alltså det är väldigt mycket svårare. Jag kör alltid högsta lutningen. Den här lutningen går upp till 20%. Jag vet att typ sats. Löpan, de går upp till typ så här 12, 13, 14 kanske max procent. På sats bränner du typ 100 kalorier på den lutningen och speeden på så här 6-7 minuter. Här tar det 12 minuter. På Nordic tar det ungefär 9 minuter, 10 minuter. 50-60 kalorier då för att vi sen måste hinna med ett ryggpass och sen ska vi filma grejer till tyngre och då ska vi köra bänkpress. Och jag pallar inte vara här inne liksom i 3 timmar. Så kör vi! Du ska vara effektiva, det är det. Let's fucking go! Right. Avsluta. We're done. Nu kör vi. Lite rygg då. Let's go. Det är väldigt latt. Ska vi köra här då? Exakt. Kör här. Lower lat. Jag har typ aldrig testat den här. Ser du vad jag sa? Jag driver armbågen neråt. Där. Som du vet. Alltså. Ja, lyssna inte. Om du verkligen vill skillnad på att typ träna lats och träna över ryggen. Kan det är oftast var du kan se en armbåge. Om du placerar armbågen högt upp till exempel så här, då får du över ryggen, baksidan. Och sen när du kör lats, då ska du gärna ner lite. Och komma långt, långt ner i latsen. Alltså latsen är ju enorma. Vill du få lov att lägga en hand här framme? Man får det? Ja, du får lov att jag får lov att göra det. Precis. Schysst att jag får lov att göra det. Jag godkänner det. Dock, jag vill inte att du har handen så, jag vill att du har den där. Bra. Nej, men det är mer stabilt. Ja, men det här är ju bebisvikter. Jag vet. Målet här nu, det är ju bara att maximera latsen. Alltså, när vi är färdiga på den här övningen, då har vi en visible lat syndrome. Det ska gå ut fram. Vi är färdiga här nu. Jag känner mig bra i ryggen. Det här är king alltså. Nu vill vi typ köra någonting som träffar lite mer mitten av ryggen skulle jag säga. Vi hittar att den övning vi ska. Den här är bra. Den här gillar jag som fan. Den här körde jag faktiskt med Kalén. Första gången jag någonsin tränar man på gym i Stockholm. Det här greppet. Ja. Den är armbågarna. De går inte neråt utan de går nästan rakt upp på. Alltså träffar vi mer över rygg, baksida axlar. Och vad nice ska bli säkert lite köttfärs och lök sen. Ja, gud ja. Och lite T-Rex-krydda på det. Ja, jag körde det på min Viva-pizza igår faktiskt, T-Rexen. Det var jävligt gott. Alltså T-Rex, jag ska visa er. Det finns en krydda som heter T-Rex. Det är osponsrat, men alltså, fuck mig vad gott det är alltså. De som vet, de vet. Kalle, vad tycker du om queso? Ja, men det är jag går ner, men helst med lite fun light i sånt. Just jag har hört att man kan bli Fanta och men det gjorde man också med naturell kvarg back in days. Ja, det var där jag fick börja. Exakt. Man fick, alltså, vi fick åka 4 mil till närmsta Lidl för att köpa naturell kvarg. 12 gram protein per 100 för att bli grov. Ja, men det smakar väl också fan gjorde inte. Det var därför man hade Fun Light i. Exakt. Fun Light Wildberries när den fanns, om man, jag vet inte vad det finns. Alltså jag tycker typ kvarg, det är nästan typ för OP alltså.
Alltså den Arla snusen ni käkar, det går inte att jämföra med Back in the Days. Det är ju fusk. Det är ju gott, om man säger så. Ja, det är fusk. Det är så jävla gott. Aj! Vi började slåss. Kör nu. Vart lite du när jag ställde mig? Pullovers, eller vad heter de här? Pullovers. Jag är så jävla dålig på namn på alla övningar. Fan, det här är typ en av mina favoriter, jag älskar. Ja, det var det ni har kommit överens om. Vinner jag över honom i vilken övning som helst, får jag hans knockobit. Och det är pullovers som ska köra? Det är pullovers. Flest. Måste ju ha kroppsvikt baserat med de där bicepsna. Bara de väger mer än min kroppsvikt alltså. Fan, jag vet inte fan om Kalén är bra på pull-ups alltså. Han är nervig. Han är ruggigt nervig. Alltså jag kommer inte att höra ett skit, du vet det. Jag kommer inte att höra ett skit. Nej, kör på. Nej. Det här ska bli kul. Kolla, vad bra man har. Okej, jag jobbar. Jag är med dig. Jag är så jävla med dig. Där greppet. Ja, eller hur? Va? Vad är han på? 5. Okej. Okay. Det här trodde jag fan inte. Men... Ja, det är ju smala greppet. Mycket flås man. Jag tappar räkningen. Nej, men 30 tror jag. Nej. Okej! Okay. Träningsversion igår också. Hoppas jag svettade ner hela. Nej, jag har inte på grepp. Hur många körde du? 25. Fan, pulsen är du. Ja, innan också. Då var jag nere i liksom. Djupare! 9, 10, 15, 16, 17, kom igen! 18. Vänta, nytt grepp! Det är skönt att barnen har en bil och åker till förskolan. Ja, det var jag mycket av dig. Ja, Mr. Biceps alltså. Jag anar en knastrig form under den här oversized tishan, mina damer och herrar. Jag ser vad som komma skall. All right, ska känna klart. Rygg, den är redan stuckit, för vi filmar lite kontor till tyngre, typ Instagram, TikTok och så vidare. Ta den här stuckit hem, duschat, byt om. Det här tror jag ska vara nu. Nu måste vi tillbaka till kontoret och snabbt, för vi måste käka där. Sen ska vi till Vitamin Well, till kontoret ikväll, för de släpper ju ny dryck då. Vi är på väg tillbaka till kontoret. Kalén och ligan stack direkt till Vitamin Well. Och vi har hämtat Adrian nu, han sitter där bak. Hej, välkommen. Hello. Välkommen, välkommen. Klockan är 16.43. I vanliga fall så hade inte det sett ut så här med mitt matschema idag. Då hade jag käkat frukost runt 9-10. Sen dragit till kontoret, käkat lunch runt typ kanske 14.30. Sen stuckit till gymmat. Och jag har ju kört nu typ senaste 3-4 veckorna. Jag käkar bara kolhydrater innan mitt pass. För att få bra tryck till passet. Men nu vart det ju liksom den här keso-frullen. Det blir inga kolhydrater nu. Utan det blir bara kött och typ lök. That's it. Den här vågen suger. Vad är restaförökningen? Nollar. Där. Eftersom vi inte vill köra kolhydrater. Kan vi köra lite mer kött, typ 300 gram alltså. Det här får räcka. 230 gram stekt färs. Alltså, jag ska vara ärlig nu. On the camera så ser ju inte det här så jävla nice ut. Med tanke på att vi körde 50 kalorier innan passet. Och ingen cardio efter. Och vi ska vara på Vitamin Well om 40 minuter. Vi är på Värmdö nu. Vi ska ut till stan och jag ska hem emellan. Jag hann inte. Nu ska jag gå in i Lifesam här. Så lägger vi till lunch, nöt, färs, stekt. 12%. Stekt nötfärs 12%. Bam gram, och det var 230 va? Mm. Det är 444 kalorier. Det är 49,2 gram protein. Det är 27,6 gram fett. Registrera helt enkelt. Jag är den personen som inte räknar med kalorierna på lök och gurka. Det kan man om man vill. Det är väldigt lite kalorier. Jag tycker det är så pass lite så att det inte är värt att räkna med. Du måste väl smila hela tiden. Mm. De här lagarna. Ja, men det är, jag är taggad på dem. Sa man. Carbs.
Och du ska käka korps nu? Men jag käkar ingen korps till fulle så att då får man... Nej, gjorde du inte. Då är det riktigt low carb det för idag. Ja, den är också på dietfest som inte hänger med. Så nu är det här klart. Det vi ska göra nu är att vi häller i gurka. Typ. Så. Sen har vi lök här. Jag har lite Japaleno, men det var så jävla starkt. Så jag bara slängde ner bara lite. Alltså jättelite. Jag älskar lök. Jag älskar rå gul lök. Den magiska kryddan, här har vi den. T-Rex. Crazy good T-Rex. Den är så fucking god. Och jag räknar inte kalorierna på den här heller. Sen så blandar jag bara runt där. Vanliga fall så hade jag kört tomatsås här också. Och jag har hittat en tomatsås som är så jävla bra. De här två är riktigt jävla bra. Det är 30 kalorier per 100 gram i den här. Det är helt sjukt bra. Och det gör så jävla mycket så att det inte blir torrt. Den här har, den är också 30, det finns en som har typ 27, men skitsamma då. Det kanske ser tråkigt ut, men det här är, uff, det här ska bli gott alltså. Det är inte jättevackert, men gott i alla fall. Alltså, man kanske är en sjuk jävel som står och käkar och njuter av det, men det är, jag är inte en kräsen man. Jag gillar allt. Alltså på riktigt nu, jag gillar fan all mat som finns. Men skål på er. Okej, vi har käkat nu. Nu måste vi hem. Klockan är 17.10. Jag måste hem till Nacka, duscha, byta om. Och ja, med det. Så häng med ner. Det är på 1000 kals idag. Ganska exakt. Protein. 127 gram protein idag. Jävligt mycket alltså. Vi ska vara på vitamin H egentligen om en kvart. Det kommer aldrig ske. Vi tar det som det kommer den här dagen. Jag trodde den här dagen skulle bli liksom verkligen så här. Det händer inte mycket liksom. Men helt plötsligt så bara, fuck. Just det, Nocco släpper ny dryck idag, Kalena är i Stockholm, han vill göra ett gympass, jag ska vara på kontoret. Alltså för som inte hänger med så är ju Vitamin Well, det är Nocco. De har ju Nocco, de har barbells, de har tyngre och allt möjligt liksom. Så det är, de släpper massa nyheter, idag släpper de Nocco, jag tror imorgon släpper de två nya bars, alltså barbells. Så det är mycket nyheter, det är nyhetsvecka. Och då blir det liksom, åka in mycket till kontoret där, filma content, fota grejer och så vidare. Så det är kul, det är kul. Och det är sommar ute, det är fint väder, det är roligt när det händer mycket. Så här kan en dag se ut, mina vänner. Nu kör vi! Aj, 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 jävlar! Jag tänker att brallorna är lite för slappa liksom. Nej, kanske. Det där är snyggt. Funkar det? Summer boy! Man kan tro att det är en jävla partaj alltså. Ja, men det är det ju faktiskt, eller? Är det? Ja, men vi ska ju fira lanseringen. Vänta lite, jag glömde det viktigaste. Ja, jag tror jag vet exakt vad jag glömde. Hatten på! Hatten är på! Jag är helt röd, det är för att jag duschar så jävla varmt. Nu drar vi. Yes, let's go. Let's fucking go, we're ready. Alltså det är någonting med att, du vet, solen skiner. Jag ser ju liksom folket här i stan. Folk är glada, folk sitter och dricker bärs på uteserveringar, bubbel och allt vad fan det nu är. Nej, det är så jävla nice. Och jag sitter här med 947 kalorier i kaggen i systemet och 121 gram protein. Vad var det? Jag mår jävligt bra. Jag bara säger det. Nej, men det är sån, alltså såhär, bara för 2 veckor sedan, då var det liksom mörkt, regnigt, äckligt eller mörkt. Ja, men ni fattar vad jag menar. Och vi mår bra. Klockan är 18.23. Vi skulle vara där 17.30. I am very sorry about this and that. Oj, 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 där åkte vi mot gult. Det får man göra va? Ja, hellre det än rött. Dagens quote. Vi vill inte skrapa fälgarna, vi ska ju sälja den här snart va? Den här bilen kommer förmodligen gå på export. Så det är kanske lite skitsamma. Nej, jag skojar, förlåt. Är vi för, eller är jag för somrig? Jag frågar efter den bara. Hatten är på! Hatten är på! Ja, jag vet man! Tjena, tjena! Har det varit en bra eftermiddag? Det är bra. Ja, vad kul, vad kul. Ja. Hej! Jävla bra du var då! Ja, men jag hade också dessutom en blå classified caps på mig. Nej. Men då sa Adde, nu är du för blå. Aha, så okay. Tyvärr så ligger den i väskan. Ja, blå också. Kom hit. Jag vill se var jag är ifrån. Jaha. Det ser luftigt. Jack & Jones. Ja, ödmjukt. Luftigt ut. Ja. Jag är också ganska ödmjukt tror jag. Eller? Nej. Åh, jävlar, ja, men det är det. Det är det. Bra. Ja. Tack. Vi är ödmjuka här. Ödmjuka killar. Ja. Bra. Fram tills att armen på 50 cm hänger ut från en R6.
Nu börjar han, nu börjar han. Stäng av. Vi fyller ut på ballen här då. Det blir en krock här direkt. Hej hej. Tror jag. Ja just det, här har vi legenden här. Nej. Jo jo. Jo jo. Vi ser ut över Central Park här, som ni ser. Jävla trevligt. Ska vi ta lite koffein eller? Vad sa du? Vi tar lite koffein. Koffein och protein. Hela kossin. Har du råd? Jag har råd. Vad ligger han på? 970 idag. 123 G-plotter. Oj, förlåt. Är den godkänd? Är den godkänd? Ja, hur mycket plotter? 123. Ja, men vad ska du upp till då? Ish. 200. Ja, det måste du. Här har vi hittat den nya. Två stycken av dem till och med. Nu är vi på jakt efter milkshakes. Och... vart fan har de milkshakes? Hur läget? Ja, men det är bra, tack. Hur är det med er? Fast sommarklädd. Ja, ja, för fan. Tja, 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 tja. Vet du vart det finns milkshakes? Ja, ner. Neråt, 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 neråt. Då går vi ner. Vi går ner. Vi går ner. Okej, vad vill vi ha då? Vad länge sedan jag drack en barbell milkshake. Vad vill du ha? Jag kan ta en vanilj faktiskt. En vanilj. Mm. Jag tar någon päron, tycker den är jävla trevlig. Har vi råd med en bar? Jag tror det. Den nya kanske, eller? Den vill vi ha. Jag hittar. Det tog lång tid, men nu har vi hittat. Vi tar en lemon också. Det blir en liten middag ikväll. Ja, oh, det är det värt. Sunny fucking strawberry, man. Det är en riktig tapas det här. Ja, men det är det. Oj, oj, oj. Jag är bara alltså, de här har jag testat ur silverborsen. Ja, jag fick ingen sån där idag, jag fick en silver. Det är det, vi gick ju på jakt. Vi har typ varit på halva kontor, tror jag. Så jag tog någonting som jag kanske inte fick ta. Du får nog ta vad du vill. Jag tror också. All hail the king, som man säger. Hatten på. Är det någon calorie challenge eller är det bara mellan? Nej, nej, nej. Vi är på diet. Det är calorie count. Ja, exakt. Ja. Oh. Det var god idag, va? Ja, det var ju här mycket god idag. Ja, nu får du sätta dig ner och käka lite. Massa gott överallt. Men vi får inte äta någonting. Och kameran har satt igång hela tiden, så länge batteri kvar. Sorry, jag trodde att det var en modern kamera som kunde gå in i standby mode. Det borde den göra, men det gör den inte. Det gör den inte, men vet du vad? Jävla trevlig view i alla fall har vi. Ja. Wow! Alltså, det är ganska långt ner där. Nej, nu stänger vi av. 3-2-1. 3-2-1, motherfuckers. Yes, vi är klara här nu. Fick med oss lite tofflor. Det är jävligt nice. Blev inte jättemycket film därifrån. Men det var skönt häng på balkongen där. Jävligt trevligt väder, fin solnedgång, trevlig ny dryck. Så det är väl det, och imorgon släpps nya barsen. Men ni fick ju faktiskt se dem idag. Men den här videon kommer ut efter, så jag spoilar ingenting. Kalorimässigt här, nu måste vi räkna. Jag käkar en bar och jag drack en halv milkshake. Live some. Jag får 1269 kalorier. Jag har käkat 159 gram protein, 40 gram fett, 67 gram kolhydrater. Jag tar en screenshot så ni kan få se. Vilket betyder att jag har typ 700 kals kvar idag. Klockan är 21.13. Ska gå en promenad, för vi gjorde det dåligt ifrån oss på gymmet och inte körde cardio där. Det blir en promenad efter det här. Nu har vi precis kommit hem här då. Det finns ju en hiss som går väldigt fort upp. Men den tar vi inte. Vi går i alla trappsteg. För att få in de här extra stegen. Många bäckar små. Det är bra. Ja, men nu är vi hemma strax då. Och så egentligen bara byta om. Sen blir det en kvällspromenad. Det börjar bli jävligt mörkt ute nu, men det är lugnt. En trappa till här. Nu kör vi. Sista här. Okej, okay, we are out here. Nu börjar det bli trevligt här. Ja, där går vi. Vi har tydligen catchat 6000 steg idag. Men vi vill ju minst upp till 10 000, så det är 4 000. Vi vill gärna, jag säger typ, vi går 9K. Så är vi på 15 lax. Det låter jättebra. Vi har mesat lite här om dagen. Du hade allergi och jag var bara trött. Exakt. Och jag filmar min telefon nu för att det är jobbigt att slappa runt på en stor tung kamera. Men vi vandrar här och det är jävligt trevligt. All right, my people. Nu har vi vandrat ett tag, men vi är inte klara än. Vi är strax hemma här. 12 421 steg. Ja. Ah, vi är tillbaka efter långpromenaden. Vad landade vi på? Kolla exakt här. Ja, 12 364 steg. Jag är inte så jävla nöjd med det, om jag ska vara ärlig. Ibland blir det så här. Ibland blir det så här. Jag kände bara hela dagen idag. Jag är typ inte nöjd med hur jag har presterat. Träningsmässigt, kardiomässigt. Men jag menar, vad fan? Skitsamma. Vi ska inte grubbla över det. Hur mycket... Nej, vad fan är det? Är det din? Nej. Är det min? Ja. Hade jag en sån här... Nej, jag hade inte sån här låda. Bara till kontoret eller om...
Nej, jag tog hem fel fucking köttlåda. Oh no. Jag var säker på det. Nej. Det är så. Men vad är det fel på den där? Den är gammal. Den där är gammal. Den är gammal. Jag tog hem fel låda. Ja ja. Vi får säkra på sån här kött först då. Det här är en fråga jag har till dig, Adrian. Mm. Och till alla som kollar förmodligen här. Hur länge håller en öppnad sån här kylskåpet tror du? Jag gissar på 4-7 dagar. Om jag säger 4-7, men typ en vecka känns ju, ja, det kanske är lite för länge, men typ så här, men det, 4 känns som. Hur ska den bli tomatsås liksom? Alltså den kanske håller en månad detta. Jag har googlat, det står typ 7 dagar. Vet du vad? Det skiter i såsen. Ja. Det får bli så. 1 kilo färs ska på. Det är bra, då kommer vi göra en matlåda tills imorgon också. Vilket jävla ljud, jag ber om ursäkt för det där. Helvete vad det låter. Jag hatar den här jäveln. Pappot. Ja, det ska alltid vara. Jävla papper det. Ett extra jobbigt moment i matlagningen. Det är det, eller hur? Ja, jag håller med dig. Det bästa är när det inte finns ett papper och man bara slänger i skit. Exakt, man bara vänder upp och ner på det. Det är så jävla nice. Vi kör 12% fett kött då. Jag brukar vanligtvis ha kött från köttfabriken, för jag jobbar ju i ett samarbete med dem. Och det har vi i kylen också, dock så är det fryst. Om det ska tina hålla på, jag pallar inte köra mikro och grejer. Då får vi vänta ett tag, så jag slänger upp det här bara. Jag utgår ifrån vad jag käkar typ under en hel vecka och inte bara över en dag. Och det, nu menar inte jag att jag kan käka 5000 kalorier på en dag och sen svälta resten av dagarna, det är inte sunt alls. Men igår var det lite för mycket för mig. Och då jämnar jag ut det under veckan då med att käka lite mindre resten av dagarna. Så jag tänker att jag ska landa typ runt 1-8 idag. Testar hellre försiktigt fram än för hårt. För det, ni vill inte köra en för hård kraschdiet till exempel. Nu kör jag ganska kraschigt här nu de sista 2 veckorna. Men jag bara säger det liksom, jag började liksom väldigt milt första året jag började dieta. Och jag började väldigt milt i år med den här defen också. Många säger liksom, det är så här vi fungerar, det är så här mycket man behöver äta. Men alla är vi olika, det får man inte glömma bort med genetik och allt vad fan det nu är. Ja men Samuel, det är så här, hur många gånger har du liksom kört en kutt nu, en def? Ja det är nog 5-6 gånger alltså. Ja precis, så du har ju jobbat på med det här i flera år. Så du har ju lärt dig att känna din kropp och det är det. Man ska inte kopiera exakt vad andra gör för att alla kroppar är olika. Vi kan inte gå runt och hålla på och kanske leva samma underskott eller... Alla bränner olika mycket, alla är olika mycket energi på olika mycket mat. Nu kör vi väldigt mycket kolhydrat och det är inte för alla. Mycket kolhydrat, lite kolhydrat. Lite kolhydrat menar lite. Det är fan knappt någon kolhydrat alls. Tvärtom, precis. Så vissa behöver kolhydrat för att överleva, andra behöver inte det. Så att lära känna din kropp, experimentera själv, men det viktigaste är att lyssna på kroppen, hur den mår. Mår du dåligt, gör inte det du gör. That's it. Exakt. På med lite T-Rex, vi kör den här stora. Mycket ska det smaka. Mycket ska det smaka. Jag kommer köra 300 gram färs här nu. Wow. 307, vi tar bort lite, vi är PT idag. 300 prick där. Kolla. Bam. Skriv in 300 där, det är 579 kals. Registrera. Bam. 1848 kalorier. Perfekt. Vi kör allt. Lök. Det är liksom, det här är det jag käkar till lunch. 1848 kalorier, 67 gram kolhydrater, 223 gram protein, 76 gram fett. Det är varmt. Men det är gott. The last meal of the day. Vi nådde 200 gram protein under 2000 kals. Det känns bra. Någonting jag kommer fram till idag, jag sa att jag tar den på promenaden, men alltså den där frullen jag käkade, jag åt för mycket. Alltså det är för mycket volym. Som nästan svällde i min mage, jag blev helt uppblåst i magen. Det är så jävla gott. Jag gillar den frukosten som fan. Men jag åt för mycket av det. Ärligt talat, jag är inte nöjd över den här dagen. Ja, den har ju tränat jättemycket nu senaste när han har flyttat lite till Stockholm. Och vi har haft jävligt bra träningsdagar och dietdagar. Där vi har kört stenhårt liksom på gymmet. Cardio, långa promenader, bra kost. Alltså, men idag, jag bara fan. Ni fick fel bild av hur en dietdag ser ut här nu. I slutspurten, jag tycker verkligen det. Men det kommer komma en resultatvideo. Och jag tänker att jag kommer köra till 1 juni. Då jävlar, då får ni se. Och jag tänker att i den videon ska vi även grisa så in i helvete med så jävla mycket fettig mat och grejer. Det blir en jävla calorie challenge typ. Så det kommer bli jävligt fett. Med det sagt så tror jag jag tackar för den här dagen. Tack för att ni har hängt med. Och jag hoppas ni tyckte det var kul. Så glöm inte att likea och prenumerera om inte redan gör det. Skriv jättegärna vad ni vill se med här framöver. Annars så säger jag tack och godnatt för nu är klockan 00. Och efter det här ska jag duscha, borsta tänderna och hoppa ner i lådan.
Och då snackar inte jag om den här lådan. Jag snackar om sängen. Skål på er. Tack och godnatt.